God morgon, eller god förmiddag kanske vi skulle säga. Det är inte så att vi brukar sitta här på söndagmorgnarna eller söndagförmiddagarna. Men idag är det ju alldeles speciellt eftersom det är valdag 18 september och hela morgonen kommer präglas av det här. För alla barn ska jag passa på att säga att ni kommer att få mer barnprogram senare under förmiddagen. Så lämna inte tv-apparaten. Vädret, hur blir det? Ja, det är ju inte helt ointressant en dag som denna. Och jag kan berätta att ni som bor i södra Sverige får nog ta med paraplyt till vallokalerna idag. Men ni som bor i norra Sverige, ni har tur med vädret, för där blir det vackert väder med solsken. Mm. Hur blir vädret imorgon? Det blir bättre. Ser man. Mm-hmm. En extra nyhetsmorgon alltså denna valdag. På väg till valurnorna så kommer ni att möta några av huvudpersonerna i valrörelsen. Några partiledare kommer att släntra förbi. Vi ska ta temperaturen på valet runt om i landet via direktrapporter. Sten Andersson och C.O. Hermansson kommer att vara med oss och jämföra årets valrörelse med de tidigare. Lars Lind och Jonas Bergström ger er några nummer från revyn Den stora kicken. Och så hörde ni så att Malou sa att det kommer barnprogram också under den här förmiddagen. Och så Anders Dahlbom som sitter här, du ska laga valmat. Vad blir det för något? Ja, det blir ju en härlig blandning. Jag kommer då klockan 11 vid Slussen dyka upp en buffé som kommer, ja vad ska jag kalla det, det blir en politisk partiblandningsbuffé från höger till vänster. En politisk partiblandningsbuffé. Ja, det kan man. Med rödgröna röror och blåbärsbajer och alltihopa. Det blir mycket röra och ja, precis, mycket goda inslag. Okej. Okay. Ni som vill, ni kan alltså gå ner till Slussen eller gå till Slussen. Strax efter 11 finns alltså Anders där tillsammans med Sofia Eriksson beredda för ett litet frukostsamtal. Nu är det dags för nyheter. Ett litet försprång för Socialdemokraterna. Ja, det är ställningen i den sista opinionsmätningen inför dagens riksdagsval. KDS klarar riksdagsspärren och Miljöpartiet återkommer till riksdagen. Stenhårt in i det sista. Socialdemokraternas tidigare stora försprång har hela tiden krympt i opinionsmätningarna ju närmare valdagen vi har kommit.